Ja, hej och varmt välkomna till ännu ett Studio Varberg. Och detta har vi ett litet mindre program, Jonas. Och det vill ju hossa lite Halmstad här. Det stämmer bra det. Vi har ju egentligen ett extra program som är lite kortare än vanligt. Och enbart för att vi har en stor och viktig match här på söndag i Halmstad Arena när vi möter Helsingborg. Jag tycker vi backar bandet lite. Igår kväll så spelade vi hemma mot Mullsjö och det blev vinst. Det blev vinst med 4-1. Vi hade vår andra livesändning på webben och vi hade lite mer tittare än första gången. Och vi har det vi har hört... Det är mycket positiva kommentarer. Ja, du sköter det, Jonas, och ja, Magnus Sagesson också. Ja, precis. Nej, det är riktigt kul faktiskt att vi har fått höra mycket positivt faktiskt. Mm. Då. Okay. Så det är roligt. Vi vann ju den matchen med 4-1 som vi sa. Och i och med det så leder vi serien med 9 poäng nu när det är 3 omgångar kvar att spela. Så att vi är ytterst nära och säkra vår serieseger. Och det är det vi hoppas på att vi ska kunna göra nu på söndag. När vi tar emot Helsingborg i Halmstad Arena. Så att kom och hälsa, heja på Varberg. Och se till att vi tar våra sista poäng som vi behöver för att säkra seriesegen. Ja, biljetter finns ju på plats där nere. Man kan även skaffa dem på ticknet.se. Men det finns gott om biljetter kvar. Och Halmstad Arena tar ju nästan 4000. Mm. Så att... Men det blir ju en kul pausmatch också, förutom den tunga matchen naturligtvis mellan Varberg och Helsingborg. Precis, i pauserna så kommer det vara lite kändismatch med Henke Larsson från Helsingborg i spetsen får vi nästan säga. Och det är Per Zetterberg och Niklas Alexandersson, Morgan och Ola Conny från Ullared och Thomas Pettersson står uppan från Halmstad och så vidare och så vidare. Det blir nog en underhållande match kan jag tänka mig. Bara det är värt entrépengen kommer jag säkerligen tro. Ja. I torsdags så var ju du och ett par stycken till från föreningen nere i Halmstad och där bland annat Pelle Körberg hade lite föreläsning tillsammans med Peter Wahlbeck. Och vi hade ju såklart med oss kameran dit så att vi har lite bilder därifrån som vi tänkte vi skulle visa. Tittar vi på det. Fasvämpa, de får inte missa innebandyns El Clasico här på söndag nu som är i Halmstad Arena 16-0. Bland annat kommer vi få se dig kanske göra några snygga pizzar. Ja, jag satsar på det i alla fall. Ja. Tight match Helsingborg, det brukar alltid vara heta matcher. Vi går självklart för vinst. Vill man inte komma dit för att kolla på mig och Jimmy så kan man alltid komma dit för att kolla på kändismatchen så kommer vara i paus. Där det kommer vara idel kända svenska gamla sportstjärnor. Även lite tv-kändisar. Henke Larsson har ju spelat i Helsingborg. Jag och Jimmy har slått han. Kanske han får sin revansch nu i kändismatchen. Min namn är Turbo Svensson. Gammal innebandyspelare från Vinberg han också. Ska ju vara med. Zetterberg, gammal belgisk mästare. Och så lite smått och gott här andra personer. Så att, vill du komma och se riktig högklass innebandy så kom till Halmstad Arena söndag 16.00. Alltså måla de här bilderna när folk kommer in hos oss på våra företag, så hur ska de känna då? De ska känna att de är i en ny värld. Erbjudande om mycket pengar faktiskt för att till exempel figurera med hälsokostprodukter. Ja Jonas, vi var ju nere då och tittade alltså på Pelle Körberg och Peter Wahlbeck som pratade varumärken. Det var lite udda olika föreläsningar kan man säga. Magnus Svensson och Jimmy sprang och delade ut lite biljetter som vi hade på utlåtningen, vilket mottogs väldigt positivt. Så att snackas mycket innebandy i Halmstad kan jag säga nu den sista tiden. Ja, och vi gör ju detta tillsammans med Hallands innebandyförbund och framförallt då 4 stycken samarbetsföreningar nere i Halmstad som hjälper till att marknadsföra matchen och sälja biljetter. Och de har gjort ett väldigt bra jobb där nere också, så att det ser bra ut. Det blir en kul match i Halmstad Arena, Jonas. Den gäller ju extremt mycket, kanske ännu mer för Helsingborg än vad det gäller för oss faktiskt. Och de har ju satt sig i ett litet prekärt läge precis under slutspelsträcket och är ju piskade att vinna den här matchen för att de ska ha en chans på slutspel då. Mm. Jonas, vi det här lilla Halmstad-special, vi rundar av här från EM-soffan med att säga det sista här. Ja, ni som inte har köpt biljetter, gå in på ticknet.se och köp biljett eller kom direkt ner till Halmstad Arena på söndag 16.00 sätter matchen igång. Och då hoppas vi att så många som möjligt är på plats och hejar fram Varberg till nya framgångar. Och en sak till, Blue Marines, de har 2 fulla bussar nu. Det finns kanske någon plats man kan trycka in någonstans. De kommer klä sig blått, de kommer vara en 100 pers lite drygt i klacken. Likaså Helsingborg kommer också ha sin klacksida, så de kommer vara klackarna mitt emot varandra. Och de är ungefär just nu jämbördes 100 pers i varje. Mm.
Och vi, vem tror du vinner matchen där? Varberg. Blue Marines. Ja. Tack för oss, Studio Halmstad tänkte jag sagt. Ja. Men Studio Varberg är slut för denna gången och vi återkommer efter helgen. Tack Jonas.